Vejde. Vejde. Så att... Om man kör över den här, upp ja. Så kan du antingen upp där eller upp där. Ja, jag tror upp där. Ja. Frågan om det. Vi provar, ska se. Annars får jag köra där, men det ser djupt ut. Ja, det är inte så kul. Men det ska vara... Logiskt. Rent logiskt skulle det vara en väg där bort en bit, men det är det ju inte. Men sen så ett snurrade kort att ta ett varv. Då var fan på vägen vägen nu. Så den låg lite efter. Ja. Där kom vi. Jag såg ju massa vägar runt omkring. Vi kom.